Jönköpingsposten är på plats på Kinnarps arena där HV71 precis har avslutat sin första gemensamma träning för säsongen får man väl säga. Och ett av nyförvärven är Stefan Johansson, back från AIK. Hur kändes detta? Ja, men jag tycker det kändes som det ska göras här ett första ispass. Det är lite nya grejer som ska köras in och man har inte varit på is på ett tag, men jättekul att vara igång gemensamt här med laget och allting, så att det är jäkligt skönt att vara igång. Du är som sagt ny från AIK till den här säsongen. Vad har du fått för intryck av klubben så här långt och staden? Bara positivt än så länge. Jag tycker det är en välskött förening. Väldigt seriös och så att det är bara positiva intryck tycker jag. Stan, jättefin, lagom stor. Jag har bott 5 år i Stockholm tidigare, men jag är ju från Piteå ursprungligen, så att jag är väl ingen storstadsmänniska. Så att jag tycker det är skönt att bo i en lite mindre men ändå lagom storstad. Så att det är jättefint. Har ni pratat om några målsättningar här i den här säsongen? HV har ju åkt ut i kvartsfinalspelet här 3 år i följd här. Hur går dina tankar kring säsongen? Nej, målsättningar har vi inte satt upp direkt, men det är såklart att man håller ju på för att liksom, man vill gå hela vägen. Så att det är något annat än en SM-guld skulle vara fel tycker jag. Tack så mycket. Tack.